Lyssna först. Sedan skriva. I varuhuset. I varuhuset. Ska vi gå till ett varuhus? Ska vi gå till ett varuhus? Jag måste handla. Jag måste handla. Jag vill handla mycket. Jag vill handla mycket. Var finns kontorsartiklar? Var finns kontorsartiklar? Jag behöver kuvert och brevpapper. Jag behöver kuvert och brevpapper. Jag behöver kulspetspennor och tuschpennor. Jag behöver kulspetspennor och tuschpennor. Var är möblerna? Var är möblerna? Jag behöver ett skåp och en byrå. Jag behöver ett skåp och en byrå. Jag behöver ett skrivbord och en hylla. Jag behöver ett skrivbord och en hylla. Var är leksakerna? Var är leksakerna? Jag behöver en docka och en teddybjörn. Jag behöver en docka och en teddybjörn. Jag behöver en fotboll och ett schackspel. Jag behöver en fotboll och ett schackspel. Var är verktygen? Var är verktygen? Jag behöver en hammare och en tång. Jag behöver en hammare och en tång. Jag behöver en borr och en skruvmejsel. Jag behöver en borr och en skruvmejsel. Var är smyckena? Var är smyckena? Jag behöver en kedja och ett armband. Jag behöver en kedja och ett armband. Jag behöver en ring och örhängen. Jag behöver en ring och örhängen. Bra jobbat kompis!